En väldigt vanlig sak som man vill göra med just Wordpress Multisite en av de större anledningarna till att ha en Wordpress Multisite är ju att man har ju kanske massvis med olika sajter och man vill kunna konsolidera de här. Det vill säga istället för att ha sju stycken Wordpress-sajter som behöver uppdateras så vill vi konsolidera det här till en Wordpress-sajt som vi uppdaterar istället. Så jag tänkte att vi skulle ta ett litet exempel på hur vi kan konsolidera in tre stycken sajter i det här som vi nu har skapat. Så för att konsolidera sajter så börjar vi med att gå in i nätverket på på en sida. Här har vi en sida om vi tittar på vilka webbplatser som finns här. Så har vi några stycken webbplatser. Om jag går in på till exempelvis krille.org. För att exportera ut allting som finns i krille.org så går jag under verktyg och exportera. Jag väljer vad jag vill exportera och i det här fallet så vill jag välja allt innehåll. Så jag trycker på ladda ner exportfil. Vi laddar ner helt enkelt allting som har med den att göra så jag går till nästa site. Norpen som är på engelska. Tools Export. Väljer allt innehåll på den där sajten. Och slutligen så kan vi ta oss in till Emma Olsson. Där, så. Under Tools och Export All Content så laddar vi ner det. Det vi lägger ner nu är en XML-fil och den XML-filen använder sig av ett format som Wordpress kan importera och exp exportera ut. Det vi har gjort, nu kan jag stänga den här gamla. Sådär. Det jag har gjort nu är att jag har exporterat ut innehållet till en sån här XML-fil och jag vill nu kunna konsolidera de här tre sajterna som, låt oss säga att det är tre stycken, nu var det inte det jag vet, men låt oss säga att de här tre sajterna var eh, tre separata Wordpress installationer på sin egna ställe i världen och nu känner de på sig att nu har tiden kommit att flytta in på det fantastiska bolaget webhosting.com och eh, ha sin sajt där istället. Så. För att det här ska rulla på smidigt så vi tar väl anna.se och börjar med anna.se. Och väl på den sidan som ser ut på det där sättet så trycker vi logga in. Och Loggar in som Anna och Anna. Nu vill vi importera allting till Anna. Om vi går under Tools och Import. Så ser vi att här finns inga importerare. Vi behöver kunna ha någon form av importerare så vi loggar ut Anna och istället tar vi oss till webhosting.com, det vill säga administratören för nätverket. Eh, administratören loggar in. Det blir mycket inloggningar och utloggningar här idag känner jag. Tools och import. Vad finns det här? Här finns det några olika sätt vi kan importera ifrån. Vi kan importera från bloggar, ifrån Dittan, Live Journal och så vidare. Här finns dessutom Wordpress så vi vill kunna importera saker och ting från Wordpress. Så det där tar vi och installerar. Och nu har vi då lyckats att få den här installeraren här så nu kan vi importera saker. Jag loggar in på Anna.se. Så många olika teman som man får liksom leta efter login-knapparna. Jag går in till Anna.se och under Tools och Import. Mm, jag har inga importer. Available tools. här finns inga Available tools heller. Så jag tar och loggar ut Anna. Och loggar in det där. Jag loggar in på webhosting.com igen. Och då loggar jag in som min Network Admin. Sådär, under Tools och Import så kan vi väl ta och köra WordPress-importen nu. Vad vill jag ladda in? Ja, jag har ju laddat hem några filer som har med det här att göra. Alla... Vi ska se där har vi dem. Om vi börjar med Emma Olsson. Den vill jag öppna och importera. När jag importerar en sån här sida så får jag då reda på att den här sajten Antingen den hade fler än en skribent på sig, eller mer än en person som har gjort saker på den här sidan. Jag får då frågan om hur vi ska lösa det här med författare. Här finns en författare som heter Krille. Vem ska bli den som ska stå som uh, mannen bakom där så att säga. Här finns även Susanna och Emma som användare. Jag skulle kunna antingen importera Krille rakt av eller assigna de här posterna gjorda i det namnet till någon eller skapa en ny användare som heter Nisse till exempel för att göra det där. Så i det här fallet så vill jag låta alla som är skrivna av Krille assigna till användaren Krille som redan finns. Susanna och Emma, de gör jag ingenting med. Det betyder att när när vi kör den här importen så kommer importen att skapa en användare Susanna och en användare Emma. Jag kan dessutom klicka i knappen Download and import file attachment. Det är ett jättesmidigt sätt att lösa det hela på på det sättet så kommer det här att laddas ner helt enkelt till rätt användare. Jag trycker på submit-knappen. Jag får då upp en lista som säger att här finns en mediafil som heter Emma som inte lyckades att bli importerad. Om jag nu tar mig till webhosting.com så ser jag saker och ting som har med den sajten att göra. Nu blev det importerat till min huvudsajt och det var kanske inte det jag hade tänkt mig. Så under My Sites så kan vi gå till Annas sajt och dashboarden. Jag loggar in i den här dashboarden. Jag är nu på Annas sajt. Och på Annas sajt så kan jag ta under Tools och Import. Välja att köra importen. Väljer den fil som jag vill importera. Låt oss säga att vi tar den där. Och Upload file and import. På den här sajten så finns det flera stycken olika skribenter. Eh, massvis med skribenter finns det på den här sidan. Det här är en utav de riktiga sidorna som jag kör. Sen finns det massvis med olika skribenter, 26 stycken. Så det jag kan göra här är att säga att just Krille som är jag får assignas till användaren Krille. Alla de andra användarna skapar vi nya av. Så till exempel så kommer det att skapas en användare som heter Stockheden och det kommer att skapas en användare som heter Killebob exempelvis. Så jag skapar alla de här användarna automatiskt. Väljer att ladda ner och installera alla file attachment. Och en submit-knapp senare. Nu har den här sajten en ganska lång backlog så det här kan ta en liten stund att köra det här färdigt. Det är mycket attachments och så vidare som behöver hämtas här. Det här tar ju naturligtvis olika lång tid beroende på hur mycket som, som är skrivet på respektive sajt. Men eh, vi ger den ett litet ögonblick till för att vi eh, ger upp fullständigt här. Det är som sagt mycket data. Och eh, alla saker som någonsin har skrivits går nu ut och hämtas ifrån originalsajten för att placeras precis här. Så det är många saker som går ut och hämtar på nätet, så det tar en liten stund det här. Där var den klar! Juhu Så! Jag tar nästa sajt. Bertils sajt och går till dashboarden på Bertils sajt. Och jag loggar in här som min superadmin. På Bertils sajt så vill jag även där köra Tools och Import. Och det jag vill importera kommer ifrån Wordpress. Så jag väljer filen och den sajten som är kvar är krille.org. Så jag laddar upp och jag ser här att det finns en skribent som är Krille och det är den där huben. Så... Download and import file attachments och kör in det där. Det här är också en sajt som har en ganska lång backlog så det här kan ta en liten stund men där var den färdig. Så! Det är ju inte bara teman så om vi nu tittar på Bertils sajt så ser Bertils sajt ut på det där sättet. Jag vet ju om att det ser egentligen ut på ett helt annat sätt. Om vi tittar på de teman som finns installerade så har vi de här teman. Och det är inte riktigt de teman som är original. Jag har kopierat ut de teman som det egentligen ska använda. Vad respektive site egentligen ska använda sig av. Så jag kopierar in de teman. Webbrotan och eh, här har vi. BP Content. Här finns det en katalog som heter Themes. Och i den katalogen vill jag nu kopiera in alla mina teman. Jag tar teman och drar in och märker nu när jag släpper att jag får inte lov att skriva i den här katalogen. Så jag behöver ändra skrivrättigheterna på den här. WP eh, Content. Themes-katalogen. Där har jag inga som helst skrivrättigheter. Så för tillfället så sätter jag, om jag lyckas stå rätt. För tillfälligheten så sätter jag skrivrättigheten till alla människor i den här katalogen. Markerar mina teman och drar och släpper dem. Så. Nu har vi gjort det där så då kan vi sätta tillbaka rättigheterna. Så nu, för 777 är inga trevliga rättigheter att ha på saker och ting. Men eh, om vi tittar i temakatalogen så har jag nu fått alla de här teman som jag hade sedan tidigare. Jag skulle kunna byta ägare på de där också för att göra det ännu vackrare men det behöver vi inte just nu. Om vi kollar på våran eh, sida så ser vi att här finns nya teman. Det var de nya teman som vi drog in och det är de teman som används på de här sajterna. Så vi tar väl och Network Enabler de här olika teman. Så där, nu har vi gjort det vi behöver som administratör. Troligen är det lite plugins och så vidare. Vi skulle kunna trycka på Network Activate på den där förresten. Jag tänker efter så hade vi inte behövt att gå in som admin för att importera allting. Vi skulle kunna network-activatea den där. Vi kan göra det. Så vi ser hur det ser ut. Jag tar och loggar ut härifrån som krill i alla fall och går in på anna.se Väl på anna.se. Jag ser att jag är inloggad som Krille även där. Så vi tar och loggar in som Anna och Anna. Nu är jag inloggad som Anna på Anna.se se, strålande. Under Tools och import ser jag nu att jag har en importer här så jag behövde inte det där. Jag glömde att klicka i den knappen. Sorry! Så, Appearance. Nu ska vi se. Anna.se. Jag har glömt vilken sajt det var men nu har Anna.se de här olika att välja på. Jag tror det var den där som Anna.se ville ha. Vi kan väl titta på Annas sajt. Ja. Där. Det där börjar börjar se... Nej, det där ser helt fel ut. Det här känner jag en. Det här är ju Gnorpen. Jo! Jag får gå in under Teams och säga att jag vill ha... Ska vi se. Där har vi den. Det temat vill jag ha. Nu ser inte det här ut på riktigt eftersom det är massvis med plugins som saknas men här har vi i alla fall lite inlägg som är gjorda på den där sidan. Vi hoppar ut därifrån. Och istället tar oss till bertil.se. Så jag stavar fel på Bertil. Han är inte nöjd. Bertil.se har vi det här. Jag känner igen inläggen så... Krille inloggad. Jag loggar ut Krille. Bertil ska ju vara användaren Bertil på. Här spelar ju ingen större roll såklart, men det är trevligt att liksom veta om att en användare får lov att göra saker och ting. Även Bertil får lov att importera saker med hjälp av Wordpress därför att Bertil har det där. Men nu ska vi se här. Bertil.se vill ha ett eh, tema och eh, Bertil.se vill ha det här temat som man som hade förut. Nu ska vi se här. Den borde ha dykt upp här. Det borde finnas ett tema här nämligen som Bertil kan använda sig av men eh, har det missat i importen? Då Har vi väl ett väldigt annat tema då? Jag glömde tydligen att importera det där temat så Bertil.se ser ut på det där sättet nu. Jag kan läsa saker här och... Eh, ups, jag har glömt att sätta om eh, alla permalänkar för den här permalänkstrukturen var ju viktig men här har vi lite saker och eh, vi ser den här sidan exempelvis. Den har en backlog som sträcker sig väldigt långt tillbaka. Eh, Bertils site han kan gå in och slå på widgets och eh, till exempel så har vi en widget som heter Archives som vi kan slänga på här någonstans. Lägger på den widgeten och tittar igen på Bertils site. Vi ser här att det här arkivet, arkivet som hör till, det här råkar vara en sajt som jag har bloggat om länge. Det arkivet sträcker sig tillbaka till september 2005. Så september 2005 skrev jag i första posten, just jag har glömt att sätta in permalänkstrukturen för den här också. Men september 2005 i alla fall, då skrev jag min första och hade satt upp min första sajt. Så på det sättet så kan vi då gå in på de olika sajterna och sätta det temat som vi var vana vid. Om vi tittar på Bertils Dashboard så har Bertil en massa poster och Bertil har ett visst tema och Bertil kan installera plugins och så vidare om vi nu hade slagit på det som superanvändare. Så på det där sättet jag tar och loggar ut Bertil och så går jag till webhosting igen. Loggar in som... Just det, här var den där ja. Eh, så om jag är på webhosting.com och loggar in. Har den. Alltid har vi den på WP Admin. Så vi tar och loggar in här som superanvändaren Krille. Och så tittar vi på alla poster. Nej, inte all new. Alla poster. Så. Här har vi då alla poster som är gjorda för den här användaren helt enkelt på den här sajten och är jag inloggad som en viss användare så kommer jag bara åt den sajten. Men på det sättet så kan vi helt enkelt importera och exportera innehåll som finns på någon sajt, vilken Wordpress-sajt som helst, så kan jag alltid exportera ut det innehållet och sen importera innehållet och en annan sajt för att kunna få tillgång till alla saker som fanns där. Om vi tar och kikar på hur filträdet såg ut nu. Vi har fått en Uploads-katalog. Och i Uploads-katalogen har vi då för olika sajter, sajten 2 och sajten 3 exempelvis. Här kan vi då se alla saker som är uppladdade för en viss sajt. Så alla saker som landar här i alla saker som... Så kan ni se. Sorry, jag glömde det där. Under Wp -content så har vi där Uploads-katalogen och här lägger sig allting som har med olika sajter att göra. Så allt som rör sajt nummer två exempelvis kommer att lägga sig under katalogen två och så vidare och så vidare. Så på det sättet så kan vi då ta och utgå ifrån massvis med egna öar av Wordpress-installationer. Exportera ut det som finns på den enskilda lilla ön och importera in det under det sköna paraplyet som heter WP Multisite. Så på det där sättet så kan vi då importera och exportera och helt enkelt konsolidera sajter som är byggda med hjälp av Wordpress. Det hade jag tänkt att visa. Hoppas det var lärorikt, hoppas ni inser kraften i att kunna använda sig av utav WP Multisite. Man behöver antagligen inte gå speciellt långt exempelvis, så behöver jag inte gå längre än typ hit. Den här arbetsplatsen vi hade massvis med öar av Wordpress-sajter. Och eh, sedan har vi konsoliderat de här öarna så att ifrån att ha gått ifrån 80-90 stycken Wordpress-bloggar minst över hundra säkert också. Istället för, istället för att administrera hundra stycken Wordpress-bloggar så har vi konsoliderat in dem till en Wordpress-sajt. Och varje gång någon vill ha en ny sajt så är det bara att klicka på en knapp och så har man en ny sajt. Jättesmidigt. Så på det där sättet så kan vi då lösa hela problematiken med att ha massvis med Wordpress-sajter för Wordpress Multisajt gör att du helt sonika du kan få massvis med Wordpress-sajter att virtuellt finnas under en enda Wordpress-sajt. Ett ställe att uppdatera på. Ett ställe som kan gå fel helt enkelt. Mycket bättre än hundra. Det var det jag hade tänkt. Hoppas ni lärde er. Muchos muchos. Tack för mig. då.